Vi som är lite äldre. Bridgeblandning. Nej, men Tompa, oh! Du hade ju för fan bunt! Tränaren sätter den där, så får man inför alla bara sitta här och skämmas. Skämmes, pojk. Är det sista du gör innan du går på pension, så att bara kör rakt igenom sån här Thelma & Louise? Ni sitter så här och bara kör ni två. Här behövs inga 14 omtagningar. Här satte vi direkt. Cayman Ninja. Här är klassspel. Tja, jag heter Christian Eklund. Folk kallar mig för Fimpen. Jag har spelat 495 matcher i SHL. Och är mest av allt ihågkommen som en av de bästa målskyttarna ligan någonsin skådat. Alla dessa matcher spelade jag för Djurgården. Så jag har inte en aning om hur det ser ut hos andra klubbar. Därför ska jag ge mig ut på en resa. Från Malmö i söder till Luleå i norr. För att ta reda på det. Jag ska bli guidad i omklädningsrum. Utmana stjärnorna på deras specialiteter. Och träffa gamla lagkamrater. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Nästa stopp på resan, Örebro. Ett vackert slott, det är min smak. Sen är det Bern Arena som gäller. Här ska jag pranka Glenn Gustafsson, spela luffarschack med Weinstock och Vandell och utsätta tränarduon Jönsson och Eriksson för lite dilemman. Och så lite ismaskinslära på det. Här kommer en buss och stannar här ute. Det var nästan alltid snö här när vi spelade. Konstigt nog. Det var när vi gör allsvenska faktiskt. Bortarummet. Normalt bortarum. Täta krokar tycker jag. Här måste man ha fått 5 stycken var. 6. 7. Folk har mycket jackor där, bro. Jag har lite minnen här från. Jag kommer ihåg andra perioden. 3-4 sekunder kvar. Jag går upp mot min back i egen zon. Tänker så här, det här ska bara städa av perioden. Tänker han också. Men då drar han på ett slagskott rakt upp i kinden på mig. Det var inte skönt. Men som tur var så blev pucken. Det blev bara som en riktig jävla örfil. Ser ut som Quagmire i Family Guy. Diggity diggity. Jiggity jiggity. Jag kan inte köra det garvet. Vi kan gå ut och kolla på arenan också. Här gick man inte. Jävla bandyhallen. Hit var det såklart. Kunde ni läsa på skyltarna. Det är grym arena som man tar runt. Rätt mörk. Jag tror att man hotta upp den här skärmen lite sen jag lirade. Då hade de 24-tum tjock-tv. Här är bra namn där uppe om du kan filma den där. Björn Nallen Johansson och Lars Mozart Andersson. Det är riktigt bra. Det är riktigt bra namn. Alla borde ha sådana smeknamn. Mozart. Det här måste vi fråga om Olles corner, varför det står. Alltså det är textat där. Läs. Jaha. Vad är det för fråga om det här? Grabbar, varför står det Olles corner här? Bra fråga. Lite Glenn. Glenn glad. Kom igen, vi har bra träning här. Han behöver lite kärlek. Där kommer han väl nu. Tjena Glenn. Det är bra. Det här är Glenn Gustafsson. Han är Haninge grabb, precis som jag. Glenn stack till Örebro som 16-åring och gör nu sin tredje fulla SHL-säsong. Får du snacka om med Mozart och Nalle då? Jag träffar Mozart nu faktiskt, första gången på länge han var nere också. Du kan vara här, du hade koll på Mozart ändå. Ja. Han är hand om lägenheten och allting. Jaha. En legend. Har Niklas varit skitarg nu? Ja, det var lite diskussioner där inne. Hör, det verkar mycket fans där. Såg du där i? Det var en tjej här som. Nu? Det var en tjej här som gick bort i. Tjär. Det är bra. Jag hänger inte med. Och kolla när du åker på isen. Men du ska få träna. Vi ska se det. Ja, detsamma. Ja, bra. Ja, det är Örebro. Jag är tuff att spela här.
Jag får att det var hårda sarger här också, sådana här som det var i Växjö. Det gjorde rätt ont att lira här. De hade ju Kåberg. Han är ju materialare här nu, Emil Kåberg, så han var väldigt tuff och skäggig. Så där finns man att man skulle få sig minst en närkamp mot honom. Emil Kåberg skulle ju varit här egentligen. Men han hörde att jag skulle komma hit och hålla man sig hemma. Nej, han hade annat för sig. Vad det kan vara som är viktigare än Fimbens resa, det är... Vi ser om vi stöter på honom, han kanske kommer, han kanske smyger i gångarna. Han nu börjar köra och gå ut av kaffe så vi inte kommer pucka på oss. Jag trodde jag snodde tejp från Malmö, men det måste ha försvunnit. Den jävla trunken. Sådär då. Nu är det dags att de här herrarna får lära sig om att luffa schack. Här är Tom Vandell och Marcus Weinstock. Två rutinerade rävar med 30 seniorsäsonger mellan sig. Tom kom hit 2016 medan Marcus har 9 säsonger i Örebro-tröjan. Han var med och tog upp klubben till SHL 2013. Yes boys, luffarschack. Har ni spelat mycket luffarschack i bussen? Nej. jag sa precis, jag tror inte ni håller på med, ni spelar väl Gameboy? Ja, den andra är så pass gammal som man kan spela Gameboy. Ja, jag tänkte det. Men nu är det iPads och film. På min tid var ju rutigt papper så att kunna... Reglerna är rätt enkla. 3 rad. Man får hämta puckarna här. När puckarna är slut sen, om vi inte har löst det innan 3 puckar, det hoppas jag inte har gjort. Då åker man liksom bara hit, runda den här cirkeln och sen... Och ni växlar. Så ni är på samma lag mot mig. Klara regler? Ja, såklart. Men sen när de 3 är ute så gäller det bara att flytta så snabbt som möjligt. Mm. För det är då du kan hitta lösningen i alla fall. Du får lite panik när du står där framme sen. När alla spuckar ute. Får jag lägga? Du får tänka på att det är en räv i möte som har spelat en annan timme på luffa. Mitten är inte bra, kan jag säga rakt. Nej, jag skulle ta taket där, jävlar. Ah. Jag bästa 3. Du hade ju jag tappade det här på sista. Ja, nu blev det ett jävla. Ja, det är bästa av 3 va? Ja, bästa 3. Du hade ju mitten, men du fastade bort. Jag hade ju bra det, men jag tappade. Jag var för känslig där. Vänta, du tjuvstartar ju. Ja, vet du. Jag gick för vinst. Torska. Jag tog det långsamt. Vanligt. Jag lagt den i mitten va? Nej, han hade mitten, men du gick för att vinna. Du låste ju inte honom. Vad skulle jag ha lagt den då? Avgörande. Men Tompa, du har ju för fan vunnit! Vadå? Nu vann vi! Nej! Fan, hur jag skulle göra skulle ju vunnit när det kändes så. Det var en rolig utmaning. Ja. Jag föll på... Fotbollsspelaren kör mycket sådär. Föll så på staminan, eller? Ja, jag tror det. Syret räckte inte ända upp till hjärnan. Det började gå på känsla.
Det är kul, jag körde med små grabbar i laget. Får värma upp, och det är lättare märker nu att slå 11-åringar än vuxna män. Ja, men de vet inte ens vad luftfartsjöka är. Nej, de har ingen aning. Sen förklarar man inte riktigt reglerna heller. Man. Ni får lägga utanför. Ja. Du får ju halvhänga här. Ja, under lyxlåsen också. Ja, lyxlåsen, det är väl mediauppbådet som sitter uppe. Man har ju varit här några säsonger också. Fan, grymt. Fick du köra med 503 då? Ja, de ville att jag skulle göra det, men jag ville inte. Jag har ju samma nummer som du hade, så jag vill inte släppa den. Den släpper man inte. Nej, men då är det någon jävel som tar den. Ja, precis. Det går fort. Det går fort. Ja. Fan, då är du halvvägs till 1000. Fan, coolt att du hänger i vagnen 1000 där. Ja, 9 år till. Fan. Ja, fan, det är inte omöjligt. Ja, jag gör ju det, men ja, 9 år till blir nog jobbigt. Det blir nog riktigt jobbigt. Bara gå om på gymmet. Ja, precis. Framförallt på somrarna blir jobbiga. Ja, då vill man kunna grilla lite också. Man vill inte strunta i benen i såsen hur länge som helst. Nej, precis. Det är väl det man längtar efter framförallt, att kunna inte behöva tänka på vad man stoppar i sig. Ja, gå upp på morgonen och bara öppna en burk benäs och köra bara skedar rakt av. Och sen morgonmys, sommarmys. Ja. Och sen gå på kaffet och frukosten efter. Han är en av de viktiga människorna bakom kulisserna i SHL. Han kör nämligen ismaskinen. Ett hedersamt yrke. Har ni stolsvärme? Ja. Är det? Ja. Elhissar? Proffsig maskin alltså. Man sitter och känner på den eller? Ja, visst. Här är man alltid vill att... Man ser bara, man har röst när man kör. Jag tänker att det är lite folk också på matcherna. Det är inte kul att köra... Nej. Alltså... Så länge du kör och det inte händer något så är det inga problem. Vill du köra ner här och lite kromad armbåge? Nej, inte den, men den andra den sidan. Där. Ja. Brukar man kolla upp ibland på läktaren, lite folk sitter, man kan sitta och... Känner man fört? Ja, man får lite feeling ibland och kanske ta en kaffe just här och bara ser hur jävligt relaxed ut. Exakt. För det stod då Olles kåren där borta. Ja. Varför står det så? Det är en som har kört in i sargen. Som man har med ismaskinen? Ja, dörren var öppen där nere. Och hjulet träffade och sköt iväg allting. Då fick det heta Oles kåren nu? Ja. Jobbar han kvar här? Nej, jobbar inte kvar. Men det är inte på grund av nej, det. Nej. Det är skönt att få ut en sån här sajt. Ja, det är det sista du gör när du går pension sen. Bara kör rakt igenom sån här Thelma & Louise. Ni sitter så här och bara kör ni två. Och bara kör rakt igenom sajen. Det här tycker jag vaktmästarna mest använder. När man står i vägen och grabbarna, man är på väg in för tidigt så bara... Eller flytta målen. Puckarna är kvar. Ja, alltid. Klassiskt. Den är klassisk. Den är, man ser att den är vältryckt. Ja. Pelusa som nipper till direkt och hittar krysset. Vandell tar sig igenom både alla Linköpingsspelare och gör mål. Men ruskigt elegant Tom Vandell. Tyson Spink går runt och gör mål. Marcus Weinstock 2-0. In i omklädningsrummet. Det är nästan alltid det som är roligast att se hur alla har det. Man är alltid så här. Anton ska få visa mig inte runt. Anton Hedman. Tjena! Välkommen! Tackar. Det här är Anton Hedman. Han gör sin 9:e SHL-säsong. Och har tidigare bland annat representerat Växjö, Modo, Färjestad och Luleå. Men J20 spelade han i alla fall i Djurgården. Han kom till Örebro förra vintern. Ja, du får visa runt lite hur du har det här inne. Ja, då kommer vi in här. Här hänger man av sig... Nu är det jävligt rörigt här, men... Här hänger vi av oss grejerna. I skåpen, ytterkläder. På med träningskläder. Sen... Det blev inte roligare här inne. Det är många som har gått över till den här byggskåpen. Det är för att få så här byggkänsla. Sen har vi grabbarna käkat tårta här idag. Aha. Om det är någon som fyller år, blir det alltid... som fyller år, jäkla. Vi går in och kollar lite, det gör ingenting. Whose birthday? Ja, turning 30. Aha, yeah. Grymt, grattis. Congratulations. Well, it was on Friday, but... Du vet inte mycket tårta. Ni tog fram den här för 2 minuter sedan. Det är helt jävla slut. Ingen hinner känna hur den smakar. Glenn, försiktigt med tårtan, du vet. Jag tar lite. Ja. Gubbarna, får de lite förtur i hörnan nu? Ja, nu sitter Vainer på golvet där, men det måste vara skämt. Det är ett skämt att han ska börja sitta på golvet. Det är ödmjukt oss. Det är det.
Här bort, här är tränarrummet. Vi smyger in och sticker in huvudet här. De här förut. Här sitter de. De har dragit och käkat lunch. Ska vi gå in och kolla nästa powerplay-utställning eller? Jag vet inte vad man vågar bläddra bland grejerna. Kanske man står överstruken någonstans. Ja, visst. Här har vi några cyklar och grejer. Så den här inne är mitt favoritrum. Här ligger vi och myser på bänken. Sam. Har jag kört? Tjena. Ni är inte så spinka som man tror. Nej, ja, bra. Jag vet att ni inte kunde hänga sig. Därför, det var därför jag vågade säga det. Exakt. Vem är mest här inne? Mannen som ni intervjuar är här inne varje dag. Men jag spelar hårdast också. Ja, det är ju det. Mycket små gångar. Man får ta ett tag som man får lära sig. Allt är under jorden liksom. Så det är inga fönster. Ja just det, det är inga fönster. Nej. Det får aldrig se dagsljus. Det är skönt när... Oj, där kommer en sån här. Bra träffar. Bubbel, bastu, kallbad. Kallbad, alla har nästan den här kallbad. Och bastu såklart. Kall, men det verkar vara någon som har använt kallbaden då, ser det ut som. Det är... Ja, men vissa använder det där, jag brukar inte göra. Det är liksom easy till och med. Men det är inte skönt alltså. Nej. Och poolen då? Brukar man sitta här och glo på grannan? Ja, fan, den här blir... Det blir lätt ofräsch den här. Ja. Jag vet inte hur bra folk är på att duscha innan man hoppar ner bara. Det har varit sämre med det. Ja, men det är som att man får köpa en hamster, det är kul i början. Sen orkar man inte städa buren och då får man bara stå där liksom. Här är omklädningsrummet då. Har det hänt något mellan Vainis och Sallinen? Ja, det är ju en skön plats. Ja, tänkte det är skönt att vara kvar när lugn och ro. Fast det är svårt att ducka. Det står inte coacherna här borta. Jo. Du måste verka så här alert hela tiden bara. Det blir en liten vinkel på den där skärmen som ser inte riktigt mer när jag sitter där. Ja, det är ju för sig bra. Ja. Det var väldigt fina... Ja. Så här fin trä. Det känns så lyxigt. Ja, nej, men det är schysst. Känns inte någon IKEA. Det känns lite Mio. Ja. Mio-möbler. Den här, vi ska inte se massa. Det känns proffsigare. Nej, men det är fint. Och här, här är coach. Här är coach. Fast så sitter du ändå rätt. Man känner sig så här och sen ser man ändå dig. Mm, ja. Tjej, du kanske kommer lite. Det här är sitta den här platsen. Ja. De här två grabbarna har svårt att komma undan. Om man sitter och kollar på en annan. Här inne sitter materialarna. Här brukar man få en stor suck man kommer in. Ja. Ja, men det är ju skön materialasoffa här. Man... Lite skön. Man får passa sig. Man reser så här bara så man inte får... Jag kan tänka mig att det lätt blir den här... Den. Riktigt djupt in i grottan om man ska... Ända här inne. Det är lite smågångar. Här ska man gjort ett par år när man får komma in i det här lilla inrummet. Men det är lite småruffigt med de här väggarna. Allting är så här skyddsrumkänsla. Till och med en sån här liksom. Att det, man måste ta sig ut. Ja. Jag kan tänka mig att du har stenhåll ordning där. Annars blir det... Om de inte sköter så blir det en... Ja, det går inte gärna åt dem ändå. Det är som det. Men snällare än man tror. Ja, han är det va? Han är on ice. Ja, här har du en riktig slarver. Tänk på att snälla är mot honom, vet du. Ja, det är jävla omklädningsbråk. Jag hade inte velat sätta dem och bråka om en liten häng. Det är hur långt som helst. Jag lägger ner han bara. Ja, nu spelar inte han nästa match, men nu är han kåbar vid i nacken. Han fick inte laga. Vi har ju haft våra duster. Jag spelade rätt som eller under lång tid. Nu var i Tingsryd eller och du var i Kumla. Kumla då? Till och med och Bofors. Men det var roliga matcher för det, sen när du och Ledin spelade ihop var det kul. Det var ju så här, vi hade lite samma roll. Mm. Det var rätt så lugnt faktiskt. Ja, det var ganska lugnt. Sen att man fick veva lite ibland, men det hör till hockeyn. Håll upp huvudet. Ja. Och nu ringer det. Nej, det är ingen spelare med. Fjuss. Peter Hasselblad. Jaha. Det var min gamla idol. Fan, var så jävla lång när han var liten. Vad fan, Hasselblad i Färjestad. Det fan måste vara 3 meter. Ja, det ska jag erkänna. Min med faktiskt. Han och Micke Sandström när jag var liten och tittade på Örebro här. Han är ingenting för klubben då? Nej. Borde ta in honom? Ja. Han har längden. Ja, längden. Räckvidden. Längden och räckvidden. Ta det lugnt. Bra. Stackars. Det är man får stå och vänta på vad som händer. Här behövs inga 14 omtagningar. Här satte vi direkt. Jag glömde en grej som jag glömde fråga Anton om. Så vi har hängt kvar tills alla dragit. Jag tänkte på den här platsen. Man har gjort något dumt, tagit några utvisningar i onödan. Får man sitta här under en periodpaus kanske och bara... skämmas. Som Snickerbo i Emil. Tränaren sätter den där så får man inför alla bara sitta här och skämmas. Skämmes pojk. Skönt. Skoskydd. Man slipper åka för böter. Jaha, men nu var det... Det här är nog ingen skoskydd. Cayman Ninja. Det här är klassspel. Så bara kolla.
Jag försöker slå Weinstocks rekord. Så där är förbi Glenn. Där, Bröderna Spink passerade. Jürgen Jönssons rekord passerat. Jürgen Jönsson och Niklas Eriksson. Tillsammans har de spelat 1451 SHL-matcher. Niklas har varit i Örebro sedan 2016 och tog i julas över som headcoach, samtidigt som Jürgen blev assisterande. Vi som är lite äldre, bridgeblandning. Det är riktigt gubbigt godis. Ja, det är det. Jag gillar faktiskt det. Nej, det där går ingen bra. Det här är bara äckliga godis. Alltså. Men apropå gubbe, jag tänkte bara så här. Ni har varit spelare båda två ju. Ni har ändå varit i det här, vet, vi mot dem, tränarna ibland. Det är ju lite så ibland. Känner man att man saknar det? Från början känns det ju väldigt så här konstigt. Man känner sig väldigt ensam. Ja. Men eftersom som man blir mer rutinerad så tycker jag. Det är naturligt också. Det är väldigt viktigt att skilja på den gränsen. Ja, jag tycker att man hör ihop. Men det är väldigt viktigt att killarna får ha en känsla av att det är vi som är starka i gruppen också. Att det är okej att prata lite om tränaren och sådär. Vet du, när vi lirade, och ännu tidigare var det verkligen, jag hade värsta respekt till Lasse Falk. Jag vågade knappt säga hej till honom. Alltså det var ju lite skillnad, nu inte ni... Nej, men jag tycker det är skönt att hänga och mingla. Men sen så känner man ju också lite att, oj, nu var det ingen bra läge. Då får man ju liksom... Då kan de få vara i fredag. Ni två har ju varit bättre än nästan alla de här spelarna. Kan bli frustrerad ibland om man känner, varför gör du inte så här? Ibland blir man ju frustrerad, absolut. Men samtidigt så, jag försöker i alla fall förhålla mig till att den karriären jag hade och när jag spelade den, det var då. Vi hade så Gunnar Mitch var tränare till mig, Micke Johan, så hade man kommit upp här med pucken. På gamla tiden var uppspel. Så bara, fan, det är bara slå ut den här. Lägg ut en liten flip på sidan. Backhand flip härifrån. Micke Johansson mot Fimpen. Det är inte så att jag... Micke, det är två... Det är inte bara slå en backhand flip där. För honom var det så här, fan, det är bara slå den här. Och det kunde jag tänka att man säger så här, Micke, sorry, jag kan inte slå den. Jag kan inte. Och han bara, det är bara en vanlig backhand flip. Och jag har några så här coach-dilemman som man kan tänka om man hamnar i när man är coach. Ska ta då scenario. Ett scenario. Ni har en spelare som spelar i laget. Som ni har hört på omvägen, ni vet han har skrivit på en annan klubb. Hur tacklar man det? Typ en av era stjärnspelare. Jag tror det viktiga i en sån situation är att man snackar med den killen och liksom att han vet, att vi vet. Okej, det här dilemmat är bra. Så ni två stannar vid macken, mackstopp, vägen hem. Ni har fullt upp med videoanalys. Ni skickar med Glenn Gustafsson får gå in och handla. Ni säger, jag vill ha en bridgeblandning, påse bridgeblandning så vi kan ha. Och han kommer tillbaka med en ungdomsgodis, gott och blandat. Alltså, vad fan? Vad gör man åt en sån grej? Nej, då får jag inte spela nästan. Nej, det blir inget. Det är ju... Men det skulle inte Glenn gjort. Han kan sin bridgeblandning. Jag hoppas Bengt fortsätter hålla i sin i toppklass. Vi får se om det blir någon Bengts corner. Kåberg dök upp till slut. Hoppas Anton slutar slarva nu, annars blir det nog Mattis gurgel. Luffarschacket gick inte som planerat, men jag kan bara skylla på en sak. BNS-sås-rutinen. Undrar förresten vad Olle håller hus nu för tiden. Kanske har han flyttat dit jag ska näst. Mot Skellefteå. Lösenord. Skellefteå AIK. Har du det liksom? Ja, välkommen. Så satt man här själv. Så det ser ut som man ska in, men varje gång så bara... Vi målisar, vi har lite speciellt. Vi bara gör så här. Men någonting sånt här. Och så ändå visa att man har den. Ja. Och så gärna snabbt att spela ut pucken direkt. Kör vidare, grabbar.